Välkommen till Bongo. Tack. Kan du presentera dig? Jag heter Alvaro Estrella och ska vara med i Melodifestivalen 2022. Hur började du som artist? Jag började som artist, låt mig se, låt mig tänka. Jag började dansa när jag var liten, men och sen har jag dansat väldigt, väldigt länge bakom artister och i olika projekt som professionell dansare. Men jag valde att, ska man säga, ställa mig som artist. Jag tror det var 2010, tror jag det var. Sen tog det en lite lång tid innan jag kunde stå på scenen där på Mello. Jag tror det var 2014. Mm. Men jag bestämde mig rätt så tidigt att jag ville jobba med det här, alltså satsa på det här. Och nu är jag här, så det förhoppningsvis har det gått bra. Vad är pinsammaste som du har gjort på scenet? Det pinsammaste tror jag har varit att, låt mig tänka, att jag uppträdde med Carola, kommer jag ihåg. Och det hade regnat och det här var ute på någon scen ute på, jag tror det var i Gröna Lund. Och jag tror att jag halkade på scenen så att jag ramlade ur scenen. Och det var för att det var så mycket vatten. Mm. Det var det pinsammaste, tror jag. Vad är roligast med Mello? Att träffa allihopa. Att träffa människorna. Att alla är tillsammans. Det spelar ingen roll vart du kommer ifrån, vilken läggning du har. Alla har roligt tillsammans och det är väldigt mycket kärlek. Beskriv din låt på Mello. Det är en sexig latino pop med fartfylld och mycket, mycket glädje. Bongo. Du börjar bli Melloveteran. Vad är skillnaden? Vad är skillnaden? Mm. Varje gång man är med i Mello så lär man sig alltid något nytt. Så det känns som varje gång man är med så har man lite mer kunskap, men det blir mer roligt. Det blir lika roligt och man vill bara göra om det flera gånger. Alltså. Om du har inte blivit artist, vad skulle du ha gjort då? Det var en bra fråga. Jag vet inte, för att vara ärligt. Det här är det enda jag har velat göra och jag har inte tänkt något mer. Men jag gillar mycket psykologi, så kanske plugga till psykolog. Vad jobbar du med under pandemin? Jag jobbar som musikalartist, så just nu är jag med i en musikal här i Stockholm som heter Saturday Night Fever med David Lindgren, som spelar Tony Manero. Jag är med i musikal. Hur ska en bra låt vara? En bra låt ska vara, det beror på, men min smak då är att det ska vara glädje, fartfyll och man ska kunna sjunga med. Mm. Vem är din favoritidol och varför? Favoritidol? Mm. Min favoritidol, det är nog, det var Michael Jackson. Jag växte upp med han. Han dansade, han sjöng, hade bra musik och jag såg upp till honom väldigt mycket. Jag gör det fortfarande. Blind eller döv, Alvaro? Blind eller döv? Oj. Oj, vilken svår fråga. Gud. Blind. Du kan då välja en. Jag tror det blir blind. Varför då? För att
Jag vet inte, om man är döv då kan man ändå höra allihopa. Man kan höra musik, man kan höra ljudet på fåglarna som kvittrar. Man kan höra människor kommunicera. Man kan höra bara världen. Men om du inte har synen heller så det är lite svårt. Man behöver båda, men jag vet inte. Bongo! Vinna Mello eller 1 miljon? Vinna Mello. Vinna Mello. Vem skulle du ta med dig till en öde ö? Är det bara en person man får ta med sig? Ja, det kan du ta fler. Du kan du ta fler. Jag måste välja fler. Jag måste ta med mig min sambo och min son. Om du inte bott i Sverige, var skulle du bott då? Jag skulle välja bo i Italien, Rom. Jag älskar Rom. Hur har du skrivit ny låt? Hur jag skrev den? Ja. Jag skrev den förra året en varm sommardag då vi alla i studion hade jätteroligt. Den bara kom fram, den bara poppade upp och den blev jättebra. Jag tror att man ska ha väldigt roligt när man till exempel när man håller på med musik eller skapar någonting. Jag tror man det bästa kommer ur när man har roligt tillsammans. Sista. Vad gör du om 20 år? Oj, om 20 år så förhoppningsvis så är jag en stor artist som kan livnära mig på det jag vill göra och det är att vara en artist. Hur ser ut framtiden för musiken idag, Alvaro, för dig? För mig, just nu känns det väldigt bra för att jag får vara med i Melodifestivalen och förhoppningsvis, man vet ju aldrig, Eurovision. Men det känns väldigt ljust ut. Jag har privilegiet att stå och göra det jag älskar att göra. Och jobba med det jag gör. Så jag är väldigt glad för att vara ärlig. Så det ser ljust ut. Tack så mycket. Tack själv. Det var trevligt att träffas. Detsamma. Och tack. Och roligt att det funkade till slut. Mm. Tack så mycket, Alvaro. Ta hand om er. Ta hand om dig. Hej då. Hej då. Hej då. Tack. Hej.